4. Vid stenbrotten. Skogsbetet, stenbrotten och vattenhålet. Skogsbetet, en speciell miljö. Denna del av skogen kallas måsen och här märks särskilt ädellövträden, ek och bok. Förr var skogsbeten mycket vanliga. Djuren fick gå på skogen och beta. Först efter skörden fick djuren beta på åkrar och ängar. Träd valdes ut och höggs för att de skulle användas till exempel gärdsgårdar, husbygge eller ved. Alla skogstyper som betas och plockhuggs blir speciella eftersom det skapas gläntor i skogen. Och där finns ofta även många olika trädslag. Gran och tall dominerar eftersom djuren inte betade bort barrplantorna. Men det finns även en, ek, bok, asp och björk. I skogsbeten skapas brynmiljöer i övergångarna mellan öppna och mer slutna delar. I brynmiljöerna kan det finnas buskar som en och hassel. Och dessa miljöer är viktiga för många arter, inte minst fåglar, eftersom det finns gott om mat som bär och insekter. I gläntorna gynnas gräs, örter, ris, larver och svampar. På grova träd trivs även vedlevande svampar, larver och mossor. Och vildsvinen lämnar spår i marken. Stenbrotten är lämningar efter stenhuggarnas arbete. Stenbrytningen började på Blekinges öar och kustland där båtar kunde frakta stenen. Då Västra Blekinges järnvägar öppnades gavs möjlighet att hugga sten längre in i landet. Bönderna som ägde bergen upprättade kontrakt med stenfirmorna varvid bonden fick en viss bergavgift för varje kvadratmeter huggen sten samt ersättning för transporten av sten till stationen. Man bröt storgatsten och smågatsten, så kallat knott, av gneis och granit från slutet av 1800-talet. Vissa stenhuggare var skickliga nog att kunna läsa stenen, det vill säga kände till stenens dragningar, dess klyv, svall och borst, så att man lätt kunde få ut ämnena. Strukturen såg olika ut från berg till berg. Här intill finns flera exempel på hur man tog ut stora block från bergen, så kallade suggor. När man borrade och sköt ut sten fick man använda sig av bergkrut och för att tända krutet användes stubintråd. När asfalten blev vanlig avtog efterfrågan på gatsten. Här i trakten höll stenhuggarna på till mitten av 1960-talet. Vi minns klangen av släggans slag mot kilen som göd genom skogen. Mer om stenhuggeriet finns i vår släkting Axel Ingemanssons böcker om Mörrumsbygden. Han var själv stenhuggare. År 2010 handlade det om kantsten, stolpar, trappor, murar, ämnen till gravstenar och annan utsmyckningssten. Det berättar Lars Jeppsson Brinkamåla, ansvarig för produktionen på Naturstenskompaniet i Bjärlöv, Skåne med 30 kollektivanställda. I vattenhålet härintill togs vatten upp till korna då de betade här. Torra somrar fick man ta kannor med vatten från gårdsbrunnen och dra hit på mjölkkärran.